klart. En sitter drömmande och glor i månsken när det finns tv i vartenda hus. Vem läser Hekelöf? Vem läser Lindegren? Vem läser rosor i ett sprucket krus? När vi kan bläddra nu ibland kanalerna och få in världen i vårt vardagsrum, blir dikta parterna och ordanalerna förhusade till ett silentium. Ut ur min bok en okänd läsare, läsarinna, har en pressad blomma som märke lagt. Och jag kan undra hur du som kvinna var, och vad hon tålde, och vad hon sagt, och vad hon längtade, och vad hon hoppades. Den röda rosen är nu torr och bra. Så, jetzt geht's los. Så. Där ska vi sitta, tror jag. Det känns alltså. Jag måste lugna och se. Oh god. André Kroos i norsk, så det är fem förskissniga rus. Jag måste lugna vid. Kolla hur mycket jag kan ha. Hur länge jag kan ha den i. Ja, för nu måste jag köra. Nej, vi är inte. Nej, det är så snyggt. Vi talar sig april. Nej, vi har inte kört maj. Det är inte offen. Först i ersten. Brot ist nur noch Fisch. Aber Kaffee habe ich. Gemütlich habe ich. Schnee dahin. Tschüss. Wünsche mir viel Glück. Hure heiß. Kalibe, snus för mig. Jag snimmar mig här nu. Nu tar jag en. Det är fladdermas. Låt oss göra tjocksi. Av det är smidigt. Jag sitter så mycket han har för att jag ska göra. Jag har 5 minuter så växer. Kan ses. Zweite Jahr, flette Maus, Baby. Jetzt müssen wir schauen, wie der auseinandergeht. Wo ist voll auseinandergegangen. Das Babyli? Meine Beise, gell? 3 Minuten. Also. Ich weiß nicht, ob er da beißt. Er könnte ja könnte vielleicht sein, oder? Besser Handschuhe. Det som ses, det gatan är kaputt med det. Nacka tar vi dess rygg. Ja, bitch, det som ses, hä? Ja. Nacka kommer du vidare till mamma. Ja, ses. Var bist du jetzt wo? Hä, så schön bist du. Oh. Så, kanske vidare. Oj, ja, de sträcker, hä? Lässig, jag tror ni har fotos med här.
Nein, das ist dein Oster. Nein, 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 warte, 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 ein Flicki. Olli, Hilfe! Warte, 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 ein Flicki, ein Flicki. So. Das ist Post, lilla Postje. Postkarren. Nein, Flicki. Die Postkarren. Das ist so süß. Alles, was süß ist, bitte. So wahnsinnig verrückt. Nein, nein, war schon kaputt. Och glömde julida när, när den knoppades bland buskens vindeträd och fågeldun. Hon levde långt innan den stora fettnaden, långt innan utbedöd blev bäst och störst. Nu må vi alla minnas mitt i mättnaden att bästa dagen är en dag av törst. Men vem går drömmande omkring i månsken och söker silver under slån och gran? Vem mumlar ekelöv, vem viskar lindegren, vem seglar barkborr när det drar orkan? Åh, så fint! Vem seglar barkborr när det drar orkan?
komme gerade vom Vegetalensee. Heute habe ich gefischt, Forelle. Das hat gerade geöffnet, Vegetalensee. Und ich habe drei gefangen. Am Anfang gar keine. Zwei verschiedene Orte gesehen und nachher am Schluss 5 Meter tief. Es hat gar keinen Fisch gesehen. Drei auf einmal. Innerhalb glaube ich, eine Stunde, dann drei. Tschüss, ich freue mich so. Petri heil. Ciao.